Ja du Nicke, du som är huvudansvarig för den här festligheten, hur känns det idag? Ja du, för det första är jag inte huvudansvarig. Det finns hur många huvudansvariga som helst. Men det känns helt underbart. Du ser det här vädret. Den här 1500 manna kvinna hövdade publiken som är glad och lycklig. Det är KAMS, det är fotoutställning, det är presentation av bok som kommer om några månader om Röjån. Det är Öskeförat konsert klockan 18. Vad kan man vara annat än överlycklig totalt? Ja, jag har ju åkt tåg ifrån Sundsvall och klivit av i Näsåker. Ja. Men jag måste säga att det var en fantastisk tv-publik som vi kommer att få möta här. Då kommer det ytterligare trevligt folk. Jag blir galen av lycka. Hur många tror du är här idag? Ja, det kommer att vara omkring 1500, det är jag ganska säker på. För 1200 biljetter till Öskeföret är sålda. Det är inte så dåligt. Nej, inte så dåligt faktiskt för var en by som har 30 personer fast befolkning. Och nu ska ni ha lite allsång när tåget har kommit. Nu ska vi ha lite allsång och så sen blir det Öskeförat. Och det finns ju möjlighet, knallarna, marknaden pågår ju fortfarande. Och Röjånsmöbler har öppet till klockan 5 och så. Alla har ställt upp så fantastiskt i hela byn. Det är ett gemensamt dragande åt samma håll och det är så skönt att känna. Men Nicke, då får jag anledning att komma tillbaka till dig. Ja, hemskt välkommen Tor. Tack. Det är
Kört 10 minuter allsång, men det innebär att vi kan låtarna nu, så att ni kan fortsätta i den riktningen, och sen ser ni till höger mitt emot där vi står nu, där är marknadsplatsen. Senare klockan 17 öppnar vi insläppet till Öskeförat, och den är längre bort.